Ja, då står vi här på Stockholms tingsrätt med Lennart Mattikainen som snart ska in i rättssalen för ett mål om grovt förtal. Lennart, vi har ju skrivit om det här målet tidigare på Frihetsnytt, men nu kanske vi kör en lite snabb recap om vad det handlar om. Ja, egentligen så handlar det om att Åsa Westerberg som blev fälld i hovrätten mot Thomas Åberg. Vi gjorde intervjuer om, och jag var med i hovrätten också, så jag gjorde en intervjuserie och sen så blev hon dömd och jag ville stötta henne i att få hjälp, för hon höll på att gå under på grund av den här domen. Ja. Så att, och sen vill jag ju också belysa liksom hur det går till i rättssalen och i de sina här mål. Så att det är egentligen det enda. Så jag publicerar tre videos med, om Åsa och med Åsa. Mm. Varvid det blev då att den sista videon så säger Åsa i princip samma sak som sa i hovrätten. Mm. Och det tänkte inte jag på, för jag hade redan varit där och hört det. Så att det fanns ju inga förbud mot att återupprepa det som har hänt i hovrätten. Nej. Men då ramlade det in då förtalsanmälan mot oss båda. Mm. Det stod alltså inget, stod det någonting om det i någon av de här offentliga dokumenten från målet? Nej, alltså det finns ju ingenstans att jag har förtalat, utan jag har publicerat. Men det blir ju ett grovt förtal för att de anser att Åsa som replikerar och återupprepar egentligen vad som hände i hovrätten, att det då skulle vara förtal. Och då blir det lite märkligt för mig att hon har blivit fälld en gång och så ska hon bli fälld en gång till för samma sak. Liksom. Så att det är lite snurrigt och det vill jag ju belysa. Och hur känns det nu inför rättegången? Absolut ingenting. Jag tycker bara det är en intressant företeelse. Och se också om personen i fråga är på plats, vilket jag inte tror. Jag tror han är med på skärm, sitter någonstans. Mm. Utan jag känner mig trygg i att vi har bra argument helt enkelt. Mm. Du har precis haft ett möte med din advokat. Hur bedömer han att caset är? Men han säger det här är mycket, mycket speciellt case, för det ligger så otroligt lite i grunden egentligen. Så att han har gjort en strategi som vi ska köra på som egentligen handlar om att det här är bullshit. Mm. Så att vi får väl se. Mm. Och om ni två blir frikända, hur kommer det påverka bland annat yttrandefriheten och så i samhället? Ja, jag tvivlar ju på att vi blir frikända, för att det finns ju ett modus i det här från rättens sida, upplever jag. Men om det skulle hända så tror jag att vi skulle kunna lyfta yttrandefriheten ännu ett steg. Mm. Och kommer ni att överklaga om ni blir fällda? Med all sannolikhet så kommer det att bli så, ja. Mm. Då tackar jag så jättemycket, Lennart, för att du tog dig tiden att låta dig intervjuas så här precis innan ni ska in i rätten. Mm. Så vi får önska er båda ett stort lycka till. Gillar du det vi gör? Hjälp oss att granska finanseliten och hitta lösningar på Sveriges problem och alltid stå upp för yttrandefriheten. Hjälp oss genom att sprida våra artiklar på frihetsnytt.se eller swisha en gåva till numret nedan. Tack för ditt stöd.